Nu blir det här en lite annorlunda en sak idag, för att dels gör jag den live, vilket i sin tur då betyder att jag gör den här på eftermiddagen istället för på morgonen. Så att jag gör den live nu och sen så kommer den att gå ut återsänd, så att säga, i repris kan vi säga, imorgon bitti, alltså onsdag den 20. Så att det här blir alltså en sak idag 112. Men anledningen då till att jag gör den här live nu istället för imorgon bitti, det är därför att på morgonen så vill jag inte att det ska gå fel. Och det här har ju alla förutsättningar att gå fel. Vad är det då jag vill visa? Jo, alltså jag tror att det har framgått att jag älskar livesändningar. Och det kan man göra ifrån mobiltelefonen och man kommer ganska långt med det. Eller så kan man göra det från en mycket mer professionell rigg med Wirecast som är en jättedyr applikation och tokfina kameror och sådär. Och då kan det kosta precis hur mycket som helst och bli precis hur galet som helst. Men man kan också då använda en sån här liten kul applikation som jag använder nu som heter eCam Live. Och det jag gjorde här nu, alltså det är att jag sitter vid min dator. Jag har ett par webbkameror som jag snart ska visa inkopplade. Jag har det vanliga headsetet. Och jag har då en applikation som heter eCam Live där jag kan göra lite saker. Jag kan till exempel, som ni såg här nu, så ska vi se, där drog jag in en kommentar som Henrik Ismarker la på Facebook där jag går ut live med detta. Och han la den kommentaren, jag ser det i ett litet fönster, ni ska snart få se hur min kontrollpanel ser ut här. Och då bara drog jag in den och så syntes den där och sen kan jag släcka den efter en stund. Så att om ni skriver en rolig kommentar på Facebook här nu under tiden jag är live, så kommer jag se det och då kan jag dra in dem i fönstret här, så kan vi verkligen så interagera tillsammans. Jag kan göra andra saker, jag kan till exempel tända en sån här liten rackare här uppe i högra hörnet och jag kan placera den var jag vill, jag kan dra och släppa den, jag kan göra den större, jag kan göra den mindre på ett jätteenkelt sätt och tända och släcka den. Jag kan lägga in en liten nedräkning, så att om ni tittar här nere i, ska vi se vad blir det hörnet där nere, så ligger där en nedräkning till julafton. Det är alltså just nu, eller till Kalanka egentligen på julafton. Så att om jag har räknat rätt så är det 4 dagar, 23 timmar, 45 minuter kvar till klockan är 3 på julafton och Kalanka och hans vänner börjar. Sen kan jag släcka den igen. Jag kan lägga in en sån här liten textsnutt och jag kan ha flera såna här sparade som jag kan lägga in när som helst, var som helst, hur som helst. Och de kan jag också dra runt och sådär. Men jag kan också låsa dem till default-scener så att jag kan skifta mellan olika scener. Just det, vänstra övre hörnet är upptaget av Facebooks grafik. Det är riktigt, det har vi ju lärt oss för. Det betyder att jag ska lägga den där istället. Och titta här så snyggt det här är nu. Då fick jag den kommentaren ifrån Henrik. Jag kan lägga honom här över min tröja så syns han. Vänstra övre hörnet är upptaget av Facebooks grafik, sa han. Ja, men vad schysst, då lägger jag min grafik upp i högra hörnet istället så får vi se om det funkar bättre. Nu ska vi se här, nu trillar din fråga här. Hej och hå. Vi tar bort den igen så här och så säger vi här lyfter vi in David. Kan man splitta bilden så hade det varit kul om du intervjuar grundarna Ken och Glenn. Ja, precis så här är det, för detta går att koppla till Skype. Så att jag kan splitta den här skärmen, jag kan lägga in flera olika bilder här. Så här nu till exempel så har jag då en webbkamera som jag tänkte skulle visa den vackra utsikten. Och jag kan naturligtvis använda den och visa hur det ser ut på skärmen också. Så att, jo då, jag kan splitta och jag kan koppla det här till Skype på ett alldeles utmärkt sätt. Eftersom det här företaget som gör den här, Tailscreen, också gör en applikation som heter Call Recorder till Skype. Så att jag kan fixa till. Nej, jag vet Henrik, röd text i mina sådana blaffor, de syns inte så jättebra. Det var jag som blev lite julexalterad. Men så här. Titta här nu vad jag också kan göra. Jag kan till exempel släpa in en film då som jag bara lägger rakt in i fönstret här. Smaken är bekant som baken. Men jag gillar den här bildkvaliteten. Alltså inte innehållet i bilden utan kvaliteten. Och då kan jag höja och sänka volymen i det här klippet under tiden som det ligger och rullar. Och när jag släpade in den här filmen här så gick jag själv automatiskt ner i picture to picture. Relativt nya, som heter Brio. Och så kan jag ta bort den igen och gå tillbaka. Jag kan göra så här att jag faktiskt kan visa hur jag kan dela skärmen.
Och när jag då delar skärmen så kan jag ju passa på att se till att ni ser hur det ser ut här i mitt lilla fönster. Så att här uppe till vänster i fönstret, längst upp, ska vi säga, där uppe till, nej, vad blir det nu? Där är det. Där uppe till vänster så ligger ett antal scener som jag kan samla. Så att jag kan ha en massa overlays och grejer och sånt i en scen. Och sen kan jag byta till exempel skärmdelning och då ska jag alla overlaysen försvinna. Visst är det smart? Här nere till vänster så ligger mina overlays och de senaste som jag har använt, de ligger överst och sen så kan jag samla ihop mina overlays och lägga i olika mappar och sådär också, så jag har en jätteenkel produktionsmiljö. Här uppe kan jag välja olika mikrofoner in och just nu så kör jag ju mitt Apple headset. Här styr jag volymen på filmer som jag drar in och släpper, precis som jag gjorde alldeles nyss. Här uppe till höger så ser jag det som händer på Facebook med kommentarer och så. Så att om jag till exempel tar den här kommentaren från... Ah, det kunde jag inte. Just det, när jag skärmdelar kan jag inte dra in den. Attans också. Så jag får byta tillbaka till kameran här igen då. Och så drar vi in en sån här rackare här. Så ser ni kommentaren här från Joakim Järvring. Så. Jag vet att jag blir alldeles för exalterad för att göra bra demonstrationer när jag ska göra sådana här saker. Men det jag egentligen ville säga här och det som jag tycker att vi behöver faktiskt fundera på allihopa. Det är att med en applikation i din Mac idag som heter eCam Live och med lite enkla webbkameror som nästan inte kostar någonting. Och med en enkel mikrofon så här. Så kan du alltså göra en makalöst kvalitativ livesändning. Och då blir det lite grann så här, varför gör vi inte mer av detta? Varför är inte alla organisationer och företag igång och använder möjligheten och kraften i att sätta ihop den här sortens livesändningar? Vartenda föredrag borde ju gå ut live, varenda presentation borde gå ut live. Du kan sända in i Facebookgrupper, så vartenda personalmöte borde ju gå in i personalens Facebookgrupp. Och du bara klickar runt här mellan dina olika kameror, drar och släpper, latchar, interagerar med din publik. Varför gör vi inte det mer? Vad är det för fel på oss? Och det tänkte jag att dagens En sak idag skulle handla om. Och det är väl ungefär det den har handlat om. Jag hoppas att entusiasmen gick fram och att ni blev lite sugna på att själv börja utforska och experimentera mer med vad vi kan göra med Facebook Live.